fråga dig vad du tycker om duvorna i stan? Om? Duvorna. Ja, inte stör om mig inte. Många av de duvor som vi hittar i vår stadsmiljö är klippduvor. Deras ursprungliga livsmiljö är klippor, vanligen vid kuster. Då våra städer med alla avsatser och byggnader i olika höjder på många sätt påminner om duvans naturliga habitat, är det inte så konstigt att de trivs här. Stadsduvor återfinns i stora antal i städer och mindre orter över hela världen. Jag tycker att det är kul med så här djur i en stadsmiljö. Jämfört med liksom, det finns inte annars så mycket djur utom typ myror och så. Ja, jag tycker det är kul. Lite natur i staden liksom, det finns liksom djur. Ja. Duvan och människan har haft en nära relation i tusentals år. En duva som vi har döpt den till påsen. Vi har haft den på vår balkong några dagar. Duvan har ofta symboliserat höga värden, såsom fred och Guds ande. Men idag betraktar många duvan som ett skadedjur. Duvor kan sprida smitta och anses vara allmänt smutsiga. De färger med så mycket sjukdomar de har ett mjöl. Så nu tycker jag att de kan ta ner en hel del. De smutsar ner mycket, så det finns folk som går och matar dem. Så äter de inte upp allihopa, så matresten är kvar till råttor typ. En del kallar duvor för luftens råttor. Därför försöker vi på olika sätt försvåra för duvorna att ta plats i våra städer. Se så, skynda nu, tuben går om 2. Ja, vänta på mig, jag kommer. Ja, öppnas ju inte de här dörrarna. Vi får gå runt. Kom nu. Men vem har egentligen rätt i staden? Och vilken typ av smuts är egentligen den värsta? Nej, här var det renskrapat. Jag tror jag får klämma en pappa special. Kanske ska kolla om Roffe ska med. Roffe! Roffe! Ska du med och käka kebab? Vad sa du? Ska du med och käka kebab? Ja, för fan, det är ju stans bästa kebab ju. Gott! En annan duva, det är fint liksom. Ja.